I Sverige tillverkar vi bland de mest avancerade stålprodukterna i världen. Det finns i våra städer, i våra fordon, i verktygen som bygger våra städer och fordon och kan till och med användas i våra kroppar. Men för att förstå hur vi hamnade här behöver vi titta långt tillbaka i tiden. För människor började framställa järn i mindre skala redan för flera tusen år sedan. Under medeltiden börjar masugnar dyka upp i Bergslagen som gör det möjligt att göra järn av bergmalm. Och gruvbrytningen och järntillverkningen kommer igång på allvar. Det som gjorde att Sverige fick en sån dominerande roll, det var att vi har inte bara järn, utan vi har också väldigt mycket skog. Ja, för att framställa tackjärn behövs förutom järnmalm också kol. De som började med bergsbruk var bönder som tillverkade järn parallellt med jordbruket. De använde järnet för att göra skäror och förstärka spadar, vilket effektiviserade jordbruket. På bara något århundrade byggs ungefär 200 masugnar i Bergslagen. Du hade en möjlighet här att bryta dig loss från jordbrukssamhället och tjäna lite mer pengar på ett annat sätt. Och i början av 1700-talet har järnhanteringen i Sverige expanderat så pass att en tredjedel av världens stångjärn tillverkas vid svenska bruk och hyttor, vilket gav stora inkomster till kronan. Men utländska järnbruk börjar nu komma i kapp och konkurrera. Samtidigt började köpmännen i Sverige ta ut mer och mer av vinsterna från exporten och lämna mindre kvar åt tillverkarna. Brukspatronerna som sitter på bruken, de blir beroende av krediter från köpmännen för att klara driften. Och att bruken har ekonomiska bekymmer, det får ekonomen Anders Nordenkrantz upp ögonen för. Och då tar Nordenkrantz och börjar agera på riksdagen för att man ska använda statens resurser för att stärka brukshanteringen. Och frukten av det här blir Jernkontoret. År 1747 grundas Jernkontoret, som då representerade 445 hyttor och bruk. Ett av Jernkontorets uppdrag då var att vara en bank som lånade ut pengar för att göra bruken mer självständiga. Ett annat, mindre specificerat uppdrag var att stötta järnhanteringen rent allmänt. Och det blir ju på sätt och vis upprinnelsen till Jernkontorets historiskt sett mest betydelsefulla insatser. Bland det första Jernkontoret gör är att anställa bergsvetenskapsmannen Sven Rinnman. Han reser runt mellan de svenska bruken och sprider idéer mellan dem och skriver boken Bergverkslexikon. Han och hans medarbetare blir på sätt och vis den första konsulterande ingenjörsbyrån som vi har i Sverige. När 1800-talet börjar är konkurrensen hård från bland annat England som kan göra billigare järn med stenkol. Gustav Ekman lyckas då med stöd från Jernkontoret hitta en metod för att göra lika bra stål som engelsmännen, men där vi kunde använda träkol. Nu blev det möjligt att börja valsa stål i valsverk, vilket gjorde tillverkningen effektivare. Och i Sandviken får Göran Fredrik Göransson anslag och lån från Jernkontoret för att ta fram en bessemerugn anpassad för svenska förhållanden. Vi kunde då göra mer och billigare stål, och det blir en industrialisering både av järnhanteringen och samhället. Plötsligt så kunde man få fram en produkt där man kunde bygga järnvägsräls över kontinenter, till exempel USA. Så infrastruktur byggdes ju upp av järnvägsräls som tillverkades med bessemerstål bland annat. Och elektriciteten gör verksamheten effektivare. Och ett av de första proven med elektrifierad järnväg i världen, det blir Malmbanan. Och det visar sig att det blir en lysande succé. Stadskärnor börjar nu växa fram i takt med att infrastrukturen med järnväg anläggs. Och tack vare bessemerstålet kan vi nu bygga höghus i armerad betong. Efter världskrigen i mitten av 1900-talet var det en enorm efterfrågan på produkter från svensk industri.
Infrastrukturen behövdes på flera håll i Europa byggas upp igen. Vid den här tiden köpte många hushåll sin första bil. Stålföretaget SKF hade grundat dotterbolaget Volvo, som då och nu är en viktig slutkund för stålet. Nu byggs det svenska folkhemmet med satsningar för att höja standarden på bostäder med egna hemsrörelsen och miljonprogrammet. Och många av de miljontals bostäder som byggs utrustas med en rostfri diskbänk i köket. Rostfritt egenskaper var ju innan plasten kom oerhört attraktiva för hushållet, därför att du kunde ju ha hushållskärl som inte rostade. Idéerna om välfärdssamhället kom i många fall från de patriarkala samhällena vid bruken, där ledningen hade haft ansvar enligt lag att ta hand om sina anställda. En del saker som vi uppfattar numera som ett kommunalt ansvar, de kommer ganska tidigt på bruksorterna och de kommer ofta i brukets hem. Nykterhetsrörelsen, fackföreningsrörelsen och så idrottsrörelsen växte också fram i brukssamhällenas gemenskaper. Efterfrågan på svenskt stål var fortfarande stark i början av 1970-talet. Staten bestämmer sig för att bygga Stålverk 80 i Luleå, ett jättestålverk med hela 2 masugnar. Framtiden såg ljus ut. Men i mitten av 1970-talet inträffade en stor oljekris som i sin tur ledde till att efterfrågan på stålprodukter plötsligt närmast upphörde. Och jag minns att när jag kom till Domnarvets järnverk som chef, alla ytor var fyllda med stångstål och bandprodukter som inte hade några kunder. Planen att bygga Stålverk 80 skrotades nu. Svensk stålindustri sysselsatte vid den här tiden 55 000 personer vars arbeten nu var hotade. Den politiska påtryckningen var ju egentligen att gör någonting men gör ändå ingenting. Och där försökte man då omstrukturera genom att man gjorde produktbyten. Och Pelle Molin, som då var chef för Degerfors järnverk, utvecklade då en vision som kom att kallas en ort, en produkt. Det innebar att flera bruk skulle gå samman och fokusera på varsin specialprodukt som det faktiskt fanns efterfrågan på. Omstruktureringarna innebar nedskärningar och även nedläggningar på vissa orter. Att lägga ner något, det är någonting på en bruksort som är lite grann att skära med kniv i köttet. Och de första åren jag höll på med att sparka människor, det var i Degerfors. Då gick jag hem och grät. Men omstruktureringen anses med facit i hand vara lyckad, då den stabiliserade den svenska stålindustrin och gjorde den på nytt internationellt konkurrenskraftig. När jag gick i pension var Avesta Sheffield ett av de 3 stora rostfria bolagen i världen. Idag tillverkas råstål på 13 platser i Sverige och de svenska företagen finns representerade världen över. De står nu alla inför utmaningen att få ner sina utsläpp av växthusgaser. Med en omställning till fossilfri produktion istället för nedläggning kan företagen fortsätta bidra till vår välfärd och människors sysselsättning. För att hela industrin ska kunna utvecklas, då måste man ju anpassa sig också efter olika förutsättningar i olika tidsåldrar. Och det är precis det vi gör nu också. SSAB har gått samman med LKAB och Vattenfall inom projektet Hybrid och har lyckats tillverka världens första fossilfria stål. Om någonstans det är lämpligt att driva dessa steg av genombrottsforskning så är det ju i Sverige. I hybridprocessen används fossilfri el för att tillverka vätgas och vätgasen ersätter dagens kolanvändning. Som biprodukt så får vi fram vatten istället för koldioxid. Så vi jobbar ju stenhårt på att kunna stamma på den här omställningen så att vi ska ta bort alla våra utsläpp i princip runt 2030. Samtidigt satsar nu Ovako på att bygga en vätgasanläggning i Hofors. Ovako kommer att bli först i världen med att värma stål för valsning och smide helt fossilfritt. Det fossilfria stålet har en stark konkurrensfördel då många företag som vill minska sina klimatavtryck behöver fossilfritt stål till sina produkter.
Och det gör ju också att industrin kan vara relevant och växa även i framtiden. Och omvärlden hänger på när svensk stålindustri visar att fossilfri tillverkning är möjlig. Det är så vi bidrar verkligen till den globala omställningen och kan göra väldigt stor skillnad trots att vi är ett litet land.